Linus Söderbergs strid, Frölunda J18, seger idag mot Djurgården med 6-2. Så är det direkt efteråt, hur går tankarna? Det är jävligt skönt, det är det hårda jobbet som leder oss till vinst liksom. Vi börjar få kläm på pressspelet nu, det var inte så bra i förra helgen. Mm. Så det är en jävligt viktig sak och så får vi in 6 kassar, det är jävligt skönt också. Mm. Och du öppnade i målskyttet där, ja? Ja, jag fick det första där. Fick Djurgårdsspel, gjorde en felpass och hade jag fri gata in. Drog jag till höger och la ut den. Så det var enkelt. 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 Jajamän. Förutom målet då, vad säger du om din egen insats i dagens match? Jag tänker, jag åker mycket skridskor och jobbar hårt. Har inte så mycket puckinnehav, men täcker något skott där. Så det är skönt. Så. Mm. Mm. Ja. Du gör ju din första säsong, eller första riktiga säsong i J18 här nu. Vad anser du själv är största skillnaden mellan U16 och komma upp till J18? Alltså det är ju liksom, i U16, det är ett jävla skillnad på tempo tycker jag. I U16 hade jag mycket mer tid på att putta med pucken och nu så måste jag göra mina beslut mycket fortare och så vidare. Och, ja. Jajamän. Ni möter ju Huddinge imorgon. Ja. Vad är det som gäller för seger där? Vi måste fortsätta med det hårda jobbet och bli ännu bättre med forecheckingen och styrspelet. Och så är det viktigt att vi täcker mycket skott så att vi inte får igenom det. Så är mycket skottmål, attack. Så vi snackar om mycket då. Perfekt. Grattis till seger. Tack så mycket.